Mikrofonen. Hej och välkommen till mikrofonerna. Det är ett poddvarp som vi sända Anna kan fråga. Evni är frukt och fjällbröd. Det är allt det kvätt som är framme för tøyna och för gestur vi tar. Vi tar oss om spännande vidskifter som du inte hör om kanske så näck för era stanna. Men mitt namn är Bo Tyrell. Välkommen. Gestur Hessafer Jakob Magnussen, plattvändaren Mikle mot sagt, DJ Disco Bajon himself, som vi känner så väl från plattbaren i Lejarkvält i Kringbacknon. Men han har ju varit DJ i Nekvarans år, och vi som är över 40 vi minnas som teenager tar vi han var just nu i välmakt nu i diskoteken. Men han är utbildad journalist och han har också arbetat omkring blöven och skriva, men särskilt är det utdragen han har arbetat, och han hever bäst utdragsröd i förrän till Florida som var det, och det är alltid ungeniviant. Och jag helt att det är en god idé att ta sig vid han och spela henne sin om hans yrkeslöj och hans tankar, bara ta sig vid henne sin om hur det är att arbeta, vi tog han arbetar och östne omkring det journalistiska arbetet han gör som plattvändare vid plattbaren här, tar han eller här han researchar också väl, rättliga väl vill säga, så här imiska utgåvor som han omröver här och sanktioner. Och så är det till kvärt intervjuar man Jakob Magnussen om. Jo, alltså han har ju en längre karriär att han fyrir sig som DJ. Så var det att utbyggt för en journaliströst nu. Och så har vi tjänstecenter on and off, Jöken Arne, så sen var närd. Mest av och två. Sen du var trommoslår. Ja, nämligen. Ja, men ja, är rönja stad vi hänga ut. Det ska vara rätt. Du har bästa radioröd i förrän till ungsnack, ungenivium det alltid är, och ta sig kvarna månads nu, och men jag säger en för vitt, vi var ju minsta, det är säkert att man borde haft en sort nattradio i förrän, kvar folk ringer in och tvåst fortälja om sina förtroliga ting och vad det är forskjellige avbjørninger og avhørende spurninger og forskjelligt, vet du? Har det ikke vært avhørst? Det burde man kjafte her før en mangler, ikke det? Ja, det er spurninger. Jeg hadde man nøyest å røyne det første åren man vet om det mangler. Jeg vet det. Det er slett ikke røynt, altså. Nei, ikke ordentlig. Det er sånn man ser filmen opp. Jeg har akkurat lærer hva sending eisene, omkring internet. Man røyner ikke til sent, men det er så platinskyr, ja. Ja. Men hit är ju ordentligt runt. Det var en showvarpsrö, minns jag. Vi har 15 det där var det. Det är Boyra i han sände showvarp ut. Hon heter Nightwatch. Ja. Det var sån nottar DJ så snackade vi folk och nämligen. Och så om dagen så gick han ut och hjälpte folk Boyra myndene. Ja. Var det en serie? Ja. Mm. Ja, det var också såna filmer och man ser här det var såna karaktärer som har haft en sån sort arbete. Spårning är om det om för lite det kan man alltid men det vet man så ja alltså att är det sen så fortäljer det om allt. Följer är ganska för lite hela tid till här var något som helst måste sagt. Det var inte marknaden för allt just så folk alltså. Nej, det är helt jag kunde haft som privata stånd haft kring var för ja. Nej. Det är släkt på det. Det är inte kommersiellt. Nej, det är släkt för det math runt. Nej. Det är som i tunneln och chocken. Alltså vi tar inte rakt men vi har det lika. Alltså syns som humleben alltså hon flyger. Hon kan inte flyga sig men hon gör det lika alltså. Ja. Men det är för bullen långt att Danmark är det, ja. Det är näck och där vi har vi Horstæs. Det ser landsbanken så det man har gjort. Det stämmer. Kan se du landa extra tunneln helt kort no? Ja, väl det. Ja, men det var inte galna kort no. Det var också en tonlager först i fjärsten. Det var nästan surrealistiskt alltså. Ja. Det knappt så var man runda väg och så tar för in vägen så knappt så var jag stronton. Det var
Ja, jag vant mig inte vita att han har en tur. Vi har bara varit en tur. Ja, nej, men alltså, jag har en son som går i skolan här inne. Och det är nog så ofta nu, han ginger torsdag. Det är här kvann det så att säga, sen tunneln lätt upp, eller sen skolan begynte teater. Och det är stadväxt så den känslan att det är nog så nöjt alltså. Och det är en öjlig monor att köra handan vägen och köra ett råd, eller ett råd, det kan bli ett råd. Jag kan kalla för allt det. Den vägen alltså. Men det kan vara frustrerande. Nu vet jag att nu ser något som inte är politiskt korrekt. Ja, låt mig höra. Tar man tosar om att det är vid trafik och tryckt, färsletryckt. Så är det nästan alltid det att det är så här kullan som går för kött som gör problemen. Ja, det passar ganska. Men jag har sagt det om det förr och jag halte att det är östnäck om det. Och i sommarfören och det är östnäck sambart färsleån och man ska helst förhindra trafiken. Kör så sant att man hindrar trafiken. Ta det nu kör att han för ögonen då släpps ju hall och han kör ner jag tror. Och gränsen är fors och du vet du kan förha eller du kan dreda sin tur och punktera ganska kör 100 det är inte stora. Av 5 ganska. Och du släpper inte en gång alltså att voice tror jag ganska ta det i praktiken ganska 5 tror jag kör det alltså. Jag minns korreläraren säger så inte först och ganska inte kort men en truss. Ja, en lör också. Ja. Så kors ut syna blinka ut syna och låt trafiken färra. Ja, det är det som sagt så mycket är det. Nej, det kör att för såna, jag kan bli upp så jag ringer till. Jag kan bli upp hur alltså. Lastbilar har väl inte lov att köra av fjärs, ja. Det har varit det kanske. Ja, här har man så problem alltså. Kommer att han hur ringer till och så hamnar det att han blir lastbil alltså. Och det kör där av 5 det han gör. Det är så helt annat. Men det är luxusproblem, alltså det är att tunneln här, alltså det täcker från Åkon här Bånäse och in av Glivrar, det täcker ett kvarter. Det är i Våatunneln var ju ombudna. Det var en danskar som säger vi med. Inte göra det här. No. Inte bitches av tunnlarna. Okej. Därför så missade jag allt det här, det gånger nog. Det förska, nej, jag släpper inte han här det. Så var det bara smircykler eller tasten alltså eller. Tror jag att hon det var en kvinna, hon helt att det skapade mindre stress. Det kan ju stämma. Du i Danmark har du onkan omskillning, så att säga onkan tog för inte möta av funteklon touch. Nej. Och det, men det har man haft det för ju. Växer. Akkurat, ja. Och det är helt hon kör då. Nej. Det är alltid, vad ska vi säga, det är alltid tvärsyre av. Ja, det. Av ett forskjellige. Det är helt säkert tvärsyre av. Det är en del att kunna vara inne. Du säger ju Anna brukte jag kvarter. Ja. Det är super. Det är det. Men det är ett sånt inte nekvastande man släpper ur halv för i princip. För jag lyckas som att lätta ta som kara som damma kara som du kött alltså släppa lycka fram med att det alltså inte det är advokerar inte för att bröta låna eller kara för kött. Men alltså man måste släppa ur halv först men det släpper man nästan ångestande sånt. Det är snägt under. Ja. Kanske det gott där. Det är bara gott. Jo, det passar. Men Jakob, du är en ett sånt mamma vad kan man kalla det en veteran som DJ. Alltså ta var teenager. Ta var du en sån känd DJ och diskoteken och i boinen. Det minns gott. Ja, jag var runt alla sen. Ja. Det var i början av 16. Långt då, ja. Det var nog av fjärs. Och då nog av fjärs, ja. Det var alltså mitt i diskotoin. Ja. Det var sista goa disco att det blir amerikansk disco. Europeerna fortsätter så. Så modern talking och så. Sandra. Allt det tyska, holländska. Ja, nämligen det kunde jag sån alltså. Allt chip alltså. Men det var short disco. Det var eurodisco kan det vara. Ja, eurodisco, ja.
Men sound det här alltså mitten jag vill säga det och är inte ena som har det sound i mitten vad ska jag säga sån här helt halvfjärsen alltså här si halvfjärs och upp till arm forsare leo chamber här då en sån period vi en viss sound där ja och diskoperioden är som passar då just han den äkta diskoperioden och det är ganska jag var inte kvar det här sound skifter jag hade det skifter i för 5 årsångstan så började det bli en elektroniskt eller så sen nudge teknik synthesizer inte en synthesizer men det är nudge det är nudge teknik som kommer in och det har varit brukt nästan för nek och men okej det blir så en ett sound och så näknar rätt i ösen alltså som ösen rycker ut från timeförutsättningarna men det här soundet där man realligt väl alltså ska säga det från minner så att det sound det är mellan shell för så tror jag för lära lojas. Det var begynt vid computern då. Det var det men det var ju utveckla ordentligt. Och du har inte Pro Tools och du har inte det här att det var elektroniskt eller att det var digitalt stort upp alltså i tempo eller då så. Nej, det kommer mitt upp i forskningen var det horribelt det sätt ni helt kan man säga. Alltså gör det där en hela platta vi en synthesizer som kunde så att säga allt då. Och det här där Aitken och Waterman där ja, det ser akkurat ut som allt det Jason Donovan, Kylie Minogue och Bananarama och allt det. Det verkar akkurat som allt är kort efter en laste och till bara skruva på lydsynder på det. Och skifta ord och då, ja. Så kör det bara. Men så faktiskt du nog go bands här som var ordentligt byggt av för sig alltså. Ta det ligger som mentis in the more alltså. Ja, alltså det var alltså det här New Romantics eller New Wave musik som var från Fors och några upp i Forsen. Han var ju nog mer intressant eller något där framvis nog mer intressant och det var inte en synthesizer som spelade i allt alltså. Där var det gitarr och bass och trummor och men sånger ja. Och synthesizer var så rest kan man säga. Mm. Och där spelade live så hade där ett möjligt instrumenter. Men det blev intressant att det bara blev ner. Det var det Yamaha och Fly Roland och att det så gjorde det. Och det var den för 5 synthesizer, ja. Knappt så troppar där upp i en liten keyboard som kan allt. Och så frågar det här. Det är sån här Confusion läge ELO från ELO ja, det minns det. Alltså jag nämnde det här vid computern var kommer ta tekniker nusle så jag fjärst. Confusion läge ELO är från Nutjofjärs. Fantastiskt gott läs. Jag minns det gott alltså. Störst hit var det. Och Jeff Lynne som synger och gör läge, han säger att han minns inte 100% men han helt att akkurat han sanchen och Discovery LP-plattan. Gör det han bara av en Yamaha synthesizer. Alltså allt. Och det låter gott. Det låter faktiskt fullt än alltså. Ja. Verkligen. Och så var en annan favorit som är Last Train to London. Var det så som hjälper ju. Ja, det var simpelt så gott alltså. Det var nog sån ting där gjorde oss. Midnight Blue. Ja, så men så får det en diska det skulle ljoa som rytmeboxer. Ja. Det bjöds man inte, men det var som att gjort det. Ja. Ordentligt, alltså det tog stig fullt ut som man säger. Så det blev en stilrest. Ja. Så var så försällt Depeche Mode och allt det att visst. Erasure kom nästan. Ja, han började Vincent Clarke började Depeche Mode. Han gjorde 2:15 här som var på så. Och så var det Yazoo och så gjorde han Erasure. Han gjorde en liten bok i mitten här han bjöd sig nämna. Och han blev nästan Erasure blev nästan sån filmen för nästan amerikanskan filmmusik. Så det var bredare som var främst akkurat och hästar. Akkurat ha. Så, men intressant allt är ju det här. Jag brukar nog snart att lära kvalitet utvarp någon. Ja. Men det är nog som jag vill säga minne var dott ner i mitten eller jag har släppt ner i mitten rättare sagt. Det ringte täcka allt alltså, som man säger. Man väljer också då på sjur. Ja. Jag aldrig lovar knäsande gott nog väl till döms Human League.
att det knäsarna går upptök. Ja. Jag såg inte då ta var töknen kom. Mm. Bojar alltså. Så för att trussen det är sån ta där mar i mission då. Ja. Som är den första Beatles-platten jo väldigt så gott. Nej, så tekniskt var det inte lika. Nej. Men Beatles är så att en annan så för sig alltså det är alltså musiken är så mycket godare här alltså. Men avvärst du har upplevt öarna och så först är så DJ utgör klubben och så men så började du radion eller i utvarpen. Det var väl när började du utvarpen så? I Trojefors först fair. Okej. Det var det, ja. Jag fick alltså faktiskt alla jag gått i färd diskuteringen. Alltså det var inte det alla. Alltså jag var alltid hotisna utvarp. Okej. Som smådronker. Mm. Och men så var det en capping här som jag blev meldt av till och gjorde det en gång själv och så kort det var några år att diskutera. Alltså nu vet jag mer öran men det är man helt klippat det ur så att det är godkänt men det var ett namn som jag har hört blev brukt om det och det var Disco Badjon. Det är säkert har själv. Ja, men det då jag var yngst i session av Flash och mamma kallade han för Badjon. Ganska onkel Anna reisen, är två äldre systrar. Ja. Och så var det så det en systerbad som helt att det ligger väl samma vid Disco Badjon och så blev och det I minns Jan Hestöy, han kommer Danmark, Jan Hestöy, han är typograf och han helt och reklam med Mindauer. Han helt jag skulle satsa på det. Disco Badjon då. Ja, brukar det som värmärke. Ja, nettopp. Nästan ta patent på det. Det är så unga det görs, men nej, men det hänger vid det. Alltså ung folk vid det teenager. För jag går sån disco han ja. Syns på sjurast natt. Det är bara inte, det är vi någon, jag sa nu av Facebook att en person eller härmer om navnet jag ser inte var uttalat rätt. Ja. Men och det känns det av och lägga en öjlig riktig av identifikation och allt och navnen i eisen och familjerna och folk skiftar etternamn i heilen knappt så är det onkel Gär som onkel långt uppe funnit på eller boe och man fått några Gär också så knappt så är det där man gör en öliga identifikation i namn och familj och det de väl är såna kotar sig själva upp att det är en kvart danskar och en kvart poländinger och en kvart föringer eller så där. Ja. Identiteter, ja. Ja, men bara lösa sig för oss när så Disco Badjon totalt lugga mig alltså. Jag är slett inte nostalgisk alltså. Nej. Jag spelar gammal musik men musik hör man här nu. Du kvätt nu alltså nu ska jag inte förra nu så har jag la mest till du har en sändning lejarkväll. Och i kurs så har du en såna det kallas för en tema plato, va? Ja, han har vi kvar. Och till kvar så lär det. Så har du och ta hela tiden en LP och så simpelt analysera den och pratar om flesta lögn och en kanske alla lögn. Nej, ja, de flesta. Ja. Och här lägger mest du över researchat den också väl alltså. Ja, jag brukar flera idéer på honom. Ja. De alltid är sån där perfektionistiska alltid är. Alltså, jag tog mig så illa att göra tutsi ting halvvanliga alltså. Helt göra allt som är gott. Ja. Jag är så öle onökt vi är sort tjuskaroj och sort. Och det är fantastiskt möjligt att man kan göra det. Ja. Ja, alltså ja, runt om i världen och det är Pjörsja gör förja så luttlar alltid. Man kan göra det stora rångt. Alltså, jag tycker vi ser några andra utvarp som brukar pengar och tog på sort arbete, utvarsarbete. Nej men alltså nu är det här alltså inte som onskötande ja. Alltså vi tar några ting som vid i grunden skulle man tro inte har rätt till. Men nu har vi det ena för att vi vill ha det. Och ta kanske ta det bara om man får det bästa på ja, så när man kan. Och hade stått lite där vi har såna arbeten du just alltså kvärt hvis man också lugga Arne släpper du alltså vi alltså lära sändningen. Så temaplattan här
och så har det synd att prata med lortarna eller feedback lortarna ringa in eller text in och så spelar det simpelt en etikal lortarna instja. Och är det en sändning som kort en ekvar eller? Ja, och i februari nu är det 8 år sedan jag började, ja. Mhm. Och lortarna kommer som man säger vi uppskott. Starta bara natt. Ja. Ja. Och lortarna kommer vi uppskott kan man säga. Till kan man lära spela. Och så sänder det några hälsa. Ja, nej. Jag sorterar. Det är en festlig stämning liksom. Ja, jag sorterar och lugga Jerry sent inte kan man säga. Ja. Så ja, det är inte alls så släppa vi och Nej, du må välja ut. ja. Det blir Jim Reeves släpper inte vi i plattbarna alltså. Han passar sig nordligt. Nej. Det är nog och Tofta kan släpper helt vi. Nej. Nej. Det gör vi. Så allt om Tofta kvar nu kanske är det bästa som är väl för den. Ja. Nej, inte, men det var kor. Ja, det är ordentligt. Ja, det är fantastiskt. Det är sån viss antalighet i korsange. Det är det. Men med en popmusik är väl ofta det. Ja. Ska man säga mer like det eller så. Ja. Det var ett par månader till mig slutet mer. Ja. Men korsankor och gamla klassisk musik ja. Och det tog jag blev så gammal. Ja, det är helt så. Ja. Det är det som. Så det är gott. Men du lärde alltså skilja så du vart öliga utdragsintresserad långt som ungor och så ända du vi har tackat en bananskal någon sagt som DJ. Och correct me if I'm wrong, men så alluga så är en journalist i det här och du först och lärde journalist i norra. Ja, jag var nog så samfällags över det är gymnasiella som var sjuret att vara HF och man kunde så färd till Havnar men jag var verant i för HF och jag var samfällagsfag ett av mina bästa fag och ja, tvär alltså. Ja, och det var två delter en way en tvär. Så kort man ankra timmar i mitten. Och det var nästan utgången till journalistskolan norra det var inte upptök runt. Okej. Men du skulle kunde visa hvis du hei utvars eller fjölmila runt eller blä eller showmarp så var det en 4 månader och det var en 4 månader om du hei det røtte fagen i en gymnasiell og prokve. Okej. Så tog slapp jeg inn her. Ja. Säger en dama som var i sig här upptog nämnden till skolan. Men hon är känning till att han säger det så jag vet inte det passar. Men Så mötte jag en skolaball kanske. Ja. Vad hände med skolan? Volta är det där. Det är inte så långt från Ålesund in i fjörden här. Det är någorlunda så med breddgrad som förr. Ja, det passar, ja. Så här regnar jag ästne och något vatakave och vetron. Men det är bättre sommar än några. Han skolan är väldigt populär med till förringar. I skilja till flera förringar som man kan göra. Ja, Daniel Højgaard. Han är minst där, ja. Vart han fyrst i allt, ja. Så Helge Jakobsen. Okej. Og så ja. Og så han tar her Dia Midtjord veri her, og Bjarne Mori var eisen veri og skriva master her. Okej. Ja. Så det kallar det eisen for kletsjemaskinen til NRK. Ja. Det er løtter seg etter at eller praktisk orientera. Og kanskje en møte radio eller Nei, eisen showar og blæ. Ja, vet inte. Okay. Men jag vet inte om det var utvarsstaltna det kallar för kletsjemaskinen till NRK. Det kan gott vara i minneskjørt. Det var väldigt praktiskt orienterat att du är väldigt här i 2 år så skulle du doa tingene. Så det var något arbete med det var så intensivt. Skulle vara en uppgåva. Men utvarpsstudio och sjönvarpsstudio allt var i huset. Ja. Så om du kopplar av nätet till lokalvarp någon här i öst. Gör det några sändningar? Ja. Och ästen du apropå det här runt ju gräsen men det var inte inringer. Jag sända nottar utvarp. Det var inte live alltså. Jo. Det var live alltså. Men inte inringer. Inte inringing. Nej, inte inringing. Så då och öva. Vi måste få vänner så har utopstionen så här alltså han man finna en mat att få starta så att något radio här kan folk kan ringa in och fortälja om
Vad han nu kan vara? Eller förringar då, ja. Men jag kan ha brukt dolnämne kanske. Jag vet inte, man kan prova. Men jag nämnde så här Nightwatch, Nightwatch-serien, alltså showwarpen. TV3 är alltid där då. Alltid han hej kvart att evne alltid. Ja. Ja, nämligen som tema. Ja. Och kvart tossar om undersjötunnlar. Ja. Det är snäcka förfärligt. Jag brukar så några pengar på undersjötunnlar. Och så ja. Så för en video och en annan motor och så. Här är något snack om, ja. Ja, och så ringde folk sjående in, minst jag, och tog sig om något helt annat. Och så rörde han kanske stöden till att det här att barnet vi även ger ett så var det sån knappar, det var öle kynsk knappar, det så onkel började spilla nu ut och så var det dyk. Gott. Ja. Ta nästa. Jag vet inte om man ska göra på tammatan. En öjlig makt, va? Ja. Det var det men nottar utvarp I minnes det jag hade Petruch att det gaust vet du. Ta var flera av versen av Petruch ui befirrande och taverande. Det är en film till George and Minchurch. Vi sån aftenshow som det här var och showwarpen någon. Och det här det harmas öla nog om att Damasati har valt det avgörande att det var det touchpunktet ta I frastövan mittlon värst och lustara var allra minst det stitst alltså det var öle ner ta. Det faktiskt engagemang alltså. Lotterna. Ja, det alltså. Det blir en annan stämning, ja. Just det. Jo. Det nu har man lagt att stämningen är det bästa den och skalt som är på natten. Han är I shorten här natten till en annan stämning, ja. Det nu kvilla folk och djur och allt, plantor och döla. Det är en helt annan stämning, Chris. Folk sier det nu som chat og ja. Kanskje onker som har onker sykest så ja. Ringte jag sova. Ja, nämligen. Och gärna prata med honom. Ja, men då kan det han kan faktiskt fungera som en terapeut närmast ner radioversion. Ja. Den här serien version I USA och nu följer så öla lite men I USA är en stat till dem så jag vet inte slankt han där utvarstön rack men så det kan bara en boi amerikanska boi så då bara vi 100,000 folk som uppe I natten och det arbetar och gör förskällt ja akkurat. Kör mjölk och post och ditt och datt som ska fraktas och så att Linus som kan sova just ja och allt det som inte kan sova och sjukhusne och allt så akkurat. Så det är en marknad här bara. Ja, det. Fyrsätten ja. Ja, men hade det avvärst och to utbyggde det här som journalist och så kände att det förger och konstigt så arbetade du när du som journalist eller första poänglös bara in som DJ I utvarpen eller vad ska jag Nej, jag var att det malletting fist. Och det varst här I hade örminsta. Ja, jag var en tog det malletting. Nej, så var det. Och så gav sig det för att drucka en affär. Okej, ja. Det slatta. Jag skriver dagar ska. Nej, det var så nej. Nej. Och så kom jag späkligt in I utvarpet åter och jag får göra morgonsändning. Ja. Okej. Jag blev alltså fastansatt I utvarpet. Det är inte långt men jag blev och gjorde morgonsändningar och pratsändningar. Men jag gjorde inte tog in. Nej, okej. Nej, jag fick nog så jag har alltid, eller kan man säga, jag har haft nog stor avhåg för sån djuponävn, kan man säga. Och morgonsändningarna blev vucka bara sända långt och så var sån timmar jag nog viken att sätta det out till långa samrör så som akkurat som också gör nu va. Kan det fast liksom prata vi om sportens in tid för ja och ta sig ofta om sinnesliga ting och eller en terapeut eller ja det kunde vara ja jag lägger mest till tar jag hör först har jag sänt sin källar hon ölla underhållande och stolt att höra det prata och ofta gå musik och ska jag säga men nu är det kanske aldrig alltså I 45 tror jag så att det räcker ofta rätt då jag ska för min part men alltså så kämde vi som små vad ska jag säga då
vad skulle kalla det? Snippets eller sån små linjen här vill så förstilla så det nog så vad ska vi säga analyserande och du pratar om förskälligt om tillvärna och folk och förskälligt. Nog så generellt men också spännande alltså. Det är ofta en lögn som inspirerar till det. Men Sean det har vi ju också om det för och la Lisa och bok om det eller ett annat som ger de kommer tankar om det. Annars är nog så nog förräka och jag skriver ofta några notater som jag liggande och bara bruka onkel och ta i det vi har utsätta vi att skriva ner och sort. Jag minns Jan Henrik Winter Paulsen för han är alltid en liten bok i Loman alltså. Man sätter bussen eller vad det är. Ja, så noterar jag. Så vi ska komma tankar om ett år eller hört jag se och så skriver det ner. Så du glömmer människa glömmer. Det är en bra point. Nej, i början till kväll och så det vecka. Så jag skriver nog ner som kommer att bruka och det här ligger nog som vi kommer nog att bruka framtiden och som men hur vi bara om det är eller nej, men mer då man väl att mest avvärda evne är alltså människans ätföra. Det är ett öde störst evne. Det man måste säga, ja. Men hur jag gera och hur jag gera som jag gera och hur nog är naturen från gamla tid och hur nog är uppälling och avgångar och mining och askoan och fanatismen som är crushed ner i höttjog och uppväxt och särliga. Hur snack och man hade själv. Ja, det är hit vi miljö och det är nog stort att jag ser flera från Facebook och folk skriver fötter som originaler, gärraur som är kopia. Och det är det är så stolt lever. Att det är så stolt att det här är att det är folk som typiskt är öliga, lika eller ens som sina föräldrar eller jag huxar särskilt om en person som skriver det här om på Facebook. Okej. Som har akkurat så med meningar som sin pappa, ja. Och det är det som är intressant, ja. Så du är det inte bara så att man ska ha sin egna, det bästa ha sin egna meningar, inte bara att kopiera förfäder och föräldrar och omgivelser. Men jag hade inte nät alltså det är det inte. Vad är det? Hur säger det var nät? Så det var en jenta och det är en 15 år sedan eller touch i Minshore och i halta isen där var i Malaysia. Hon var funnen efter som 18 år gammal och en pappa kom så säga att det var dotter hans här. Hon var 5 år då blev bort. Det var ju hon är leva i skogen och allt det Arne samma vi Apple och så. Och då så kom ut i skogen som 18 år gammal ta var en akkurat som dörren in i skogen. Alltså hon är ljåne och ätfärne och lugga banjo som dörr ofta nere och så och grejer kopi. Ja, så det är vi det är ju på något mat göra, men så här vi så den här rationella fakulteten kommer vi säga och men hvis han inte fär huvud till av vad ska vi säga kultivera alltså så släck lära mal till döms och bara är med göra. Ja men så ja så vi det öle lugg göra då. Men det ger det inte. Tvattla. Vi behöver några för si-bending och sort. Det är för tvattla. Det är Dannes som danskar brukar. Det är faktiskt Danunga tugstor som betyder bitcha människor. Och det är sure helt det sälj originalt alltså. Det är bitcha, det är att forma människa efter som i ängnemynta. Men det är inte det om Bibeln är man det var stägligt över Bibeln om att forma god efter människans mynda och det är det som går göra god rittler god glädje god ditt och detta det är öle kötta för ju att handa vinn och vad är det för god så tar det väl också en annan form för avgod kanske men alltså att det är jävligt kött att bruka god är själva stora och man tänker i samhällen eller samkommelöv god är bara som en människa han är bara brukt ofta ja han är alla tar enlägen som en människa här och han är bara så kraftigare eller så powerful ja men att det här alltså tankarna har vi ofta där lägger mest till lösningen för något snägg när så igen att det är väl brukt så lös och som om det är bara ett annat
två drums vi och brukar bara i flänk närmast och så monterar en kamrat som är och vi bara fast och men du har lin med barten också. Att det vad ska man säga om såna kan? Och så är man sjukor så blir man frisk och så tackar man god till så helt alltså så är man tryckvand i en vik. Men här ser jag som så ja men vi på man tackar god men man ska söka det i så fall en större ljus till det kan så söka så just det så på en allmätian god att ja men inte händer vi sann inte lövt så men så allt ja. Och nu alltså nu måste jag också gå över brottna ja. Det så ser det inrätta. Det ska inte brottna. Att tänka lån är som hon är och att ha plastiska skruvar samman på handen på men att det finns i ordan. Det är inte skallvis. Kan få lära. Ja, det är rätt. Och visst du det ut av en hövon husen och god förbjöd tog. Långt 20 meter ner och betanke där. Ja men du kan inte förlanga att det skulle vara övervis. Okej, vi kunde inrätta oss och göra det bättre. Vi kunde sätta trycktarnät upp och vi kunde alla tøyna utveckla tingene. Och det är väl också en människa. Brukar så förnuften det finns ju gav oss. Ja. Men och alla trubbel vi att det är mjuk och sucha tingene som det är, ja. Och gärna det är också annat eller Louis som jag grannar någon eller Ja. Alltså så ser man att jag kan sina egna trånga briller alla tøyna ska krossa det där med alltså man ringer läkarska och så ska Men du kan skorda ner det helt små. Jag har koppeppa, men jag missar något gulv. Han brottar nog inte in i här täppiga gulv med. Det kunde vara, ja. Ja. Och så brukar jag 20 minuter på att ösa mig i och kujer så buttra. Och det 20 minuter kunde jag ha tid att koppen upp att det minst tror jag för, ja. Och fejan upp. Och så då är det en helt rysk kanske. Nej, helt rysk, ja. Men kött att göra problem på sig onkon alltså. Onke är konstant i universum alltså allt brötas då och gott för marginalen att en bil inte riktigt att för ut då. Det kan hända. God forbid us. Men det kan du gott hända. Och låt vara brukar för några orske på det. Ringa och bilverkstad och ringa en taxi så så ska långstånd och så först så för bilen ordnar det som hemåt. Ja. Och så. Ja. Jag har en svar som är så fantastisk. Men det är näka spårning och bilar så inte han bara. No, jag kan så. Bara men alltså. Så det var nämligen det hänt ja som du snackar om. Bilen starta. Jag tänker if nu för jag bannast i kon. Nu har hon lagt ljusen istället jag alla tog in ett lockshow vet det är som bilen han har inte automatiskt ljus så det man minns det släckat han släckt den här legend. Nej, hetta var hon var oskilt så nej, hon körst och det var så säger han Søren kommer. Bilen är ju inte gammal alltså och han säger det kan gott vara att det är batteri som fär. Men det kan också med dynamin men checka lika batteri. För han starta först vid startkapen och så gör det och så får man alltså batterihandeln här. Snackar vi tar ordna det. Ta checka oss nu om det är det. Ja, så gör det. Och det var bara det. Inte problemet nå. Det var inte annars. Nej. Så att det är det här mus och göra musel och det här att det klichén här musel elefant och det ger eller något. Fra en filosofisk att till tamara vad ska du säga Jörska eller i vad som en gång kan jag kalla det alltså det är vi teknologi och tonlager alltså det är väl nog så nek en faktor i det alltså du att det bröts så nek så du väntar plattan till väl vinyl hade begynt vart det jo och så kommer CD och band var väl långt i mitten och alltså att vi vinyl någon det kvar det kanske inte brukt man sån i radio men nej det var inte hej och sånt det först kom bara ut av kassettbandet men så blev det utspelat i större band. Ja nämligen småla band. Ja. Men annars var det båda plattorna först och främst då. Men jag sagt det inte. Nej. Jag alltid så öliga nog närmare att sända det. Ja. Det är allt digitalt alltså. Ja. Och jag snärt allt är automatiskt det är allt vi arkiverar. Ja. Så det allt kan löjtas upp på tvåst då. Ja.
okej, det var det. Indexera. Det blev det sen då. Jo, men det var ett arbete att göra det. Ja, men det som utvarp för jag tar gjort det var kanske inte så bukt att man får online vid Danmarks Radio. Diskuterat ju Danmarks Radio. Ja. Och de hade skrasset allt det här som teger en öliga tog skrasset där kunde minuter en LP-platta, ja. Okej, ja. Det hade just det långt. Och det gjorde det, ja. Så fick man bara att sätta sån floebein in om mission var förjon eisne. Smart. Nej, vad det? Nej, det var ju först då. Ja. Det var så smart. Det först näg upp i förstne. Mm. Att man får ta online samstarv. Modernisera här och så fick man skipa i förhåll till hästen och som man säger. Ja, det blev bättre att det var eisne. Det är gott skil i åren, det råkning vi det. Här är eisne, det ständer nu under en det gamla karteteket som ju i plator. Mm. Det är helt gammalt alltså. Det är inte sälja fullfotja och här ständer inte några upplysningar av. Jo, alltså det är nog snäcka spännande upptäcker alltså. Som också hvis man ser frekvenser och såna kan. Viser och kväger men det är nog så sort och utverp i nog snäcka såna upptäcker. Här är nog så från förra ja. Mm. Sean blev nog TGD Montvard så det första året. Men det har varit så mycket tillvita i det legala näka som man har mätt här var relevans för framtiden att det var gott. Ja. Och nu är allt som så som jag vet så är det talskilt nu alltså allt är ja. Du kan bara klicka av så hör du det. Mm. Men utgåva av tonlodge är sjön det ösnen blir övervis ja. Alltså talar det är men nu jag gav en LP eller en album ut då. Och jag skulle också sen det har lärt mig mer att digitalt nu är 45 så att är ganska konstigt för sent nu idag. Men är här så liksom till att tar man ger det tar man gör en platta ut. Man ska inte göra som jag gör det går en LP ut. Du så har du ett förverk och så det är det. Du ska köra du ska göra alla inspelningarna. Yes, det har du där. Så släpper du en single så en single 6 veckor sedan och så 6 veckor sedan att en single. Drippa det ut så fart och ett längt. Show det så kommer du av playlister alla ställen och så fast du först lära en play och så tar allt är kommer blir spalt så kommer LP vi alla som finner lön som faktiskt nu känner sin intresse. Ja. Men det är inte. Alltså att det nervös ja. Ja, det är ja och inte det blev inte brukt så nog för som nu men lösa försten och här var det flera av när kände LP in försten det var första kursen av 5 singleplator kom där och ja. Och det blir mycket mer här alltså. Ja. Mm. Vam minst det en platta det var en singleplator sound faktiskt. Mhm. Han hade LP-platta så där. Mhm. Så men en annan månad är väl också att nu är undre pengar ut om du inte spelar alltså hvis du ska tjäna några pengar på en utgåva så ska det spelas helt olycksaligt alltså och det är bra att det är. ja undre gör upprest va? Nej. Tonlag är för fitter alltid. Jag måste säga att det bara ja och jag är inte undlåta känsla och släla ett landa. Ja, spelar inte med. Det är också färdigt vid det här. Ett döme till oss Röjtjara. Det är också färdigt vid sig samråden så får jag få mig en cigarett och kaffemån. Ja, men det har ju också till very much each other. Ja, men det är inte... Jo, radiorätten här alltså. Men alltså, hvis du hikker på det menning som var så til 5 år, og det var det meste, det ble først Røyke låset i versk. Ja. Og så eisne, det til dømes at du ikke kan røyke inn i noe, du leier en uipo for 20.000 måneder, så du kan ikke bestemme selv om du kan røyke inn i. Og du skal alvare uipo natt i samme stand, ja. Og så standa det i kråka for at han bøyra i havn sette band for å komme inn av fotbollsvullen. Altså, i orkan i førjen som oftast, du kan ikke røyke en sigarett inn i en fotbollsvull. Nei, men. Og folk som, men, og det er ikke sånn, du vet, vi tøyene, så det blir så at folk røyker ikke inn, selv om det blir ensamme, så blir røyker det ikke inn stand, og de har trappen og frista, og kjører sjåen, og røyker en sigarett, og stedet for inn i stående, og bein jo på, jeg vet ikke, hekstångstene, og så tendra og få sånn kaffemån, eller hvis man drikker vin, så tenker jeg seg et glas av vin, eller også.
alltså Louis njótingina. Det har alltid att det samfället där och det har ett några som har börjat där på mål. Alltså Kim Larsen till dem, han tar sig ofta om att det är. Ja, men han är också stottlig resten. Han sa industri var ju av fjärsne då man kunde allt. Men det är inte några Louis njótingina borste frågan. Det må bara säga. Kanske blir för en reglering alla den för på här och men jag hade alltså Richard det blev så mer som en banka och hundar då att axlarna för långa ner då att och utsätter rasa och det gick allvarligt det var här är viktigt att identitetspolitiken inte kämpar när jag bor ja, men det identifieras för en vi rör sig inte som röjtjärre att det inte röjtjärre jag också om några bokar i hundar som jag har känt att röjtjärre Lucas och se bara och mot ungen upprester jag får hooks jag kan tala ja men det test mig för hooks om att jag nämnde det här upprester i Tall Legend alltså röjtjärre helt upprester eller alltså ungen annan gärna upprester helt då ja Vad vi det är starkare hur ger och stöd ju upprester alltså samfläget inrättat till du ska vara pur god videos nog stök folk big vi har det nog gå spänning ja gå spänning jag sa NRK heja det är uppe här för och här var en granskare inne i Sjönvarpsstånd och hon nämnde det alltså att det är ett ämne som slett inte tosar om en stor part av Oslo jag vet inte om det var helt men det var lugga vi. Jag visste inte vad mer än helt. Ja, single alltså. Och allt som är bankasystem och allmän lokala omsättning är mynt på pur. Ja, jag ser. Jag skilde i förrän på så måste att här är kanske Schneck singles i förrän alltså. Det är kanske det lugga. Jag vet inte. Och det har löjligt att ju alltså tid är kanske fitt det bara för lite upp ganska du och en lycka. Jag har också om att det är alltså det är inte bara en problematik i förrjun men ganska mer är det sån de stora bojen. Ja, alltså stora bojen blir ofta. Det är men det är väl också till att det är svårt att upprätthålla en relation och per och en större boj kanske det svårare tror jag att det är livet och det är mer stress avskan alla stan från det är nog dyrare det var ensam att det är som ett problem att det är så där också du ska lägga köp när för 15,000 och du har inte chans ensam att nej och tror jag ganska nog för utan att vilja det ja men det är väl också en av idéerna vi att det är här i Paris att du gifter dig alltså du just familj på man tror att det sticker på en annan mat du var bättre ekonomiskt att det två som lägger som ta lägga på taxan ja det nej att det släkt snäga som folk bestämma att det näga som samhälle och privata marknaden har bestämma vi är alltså mina föräldrar det har ju bruk för mer än arbetarlön ja nu snackar vi om det alltså vi välstånden alltså hade här läser du man ser att Amerika tar alltid sån diskussion här och tar ha såna intressanta artiklar alla då in alla stan här. Minst kvar läste men det här är längst in i läste jag och det här Lisa Florestan att ja men att vi trushen det var nog vi önar lön och det hade två bilar och det hade alla så här det var så här vad kallar man det husarhastål och alla så här häntlagan man vill ha och allt det och pengar iver alltså. Och reallön alltså minka vi är så inte. Ja. Det är också stänger av pengar på. Ja. Så här är också i systemen som och bestämmer sig. Bara ta pengarna från vanliga folk och koncentrera pengarna och ärsten. Ja. Men när du går upp och det kan ju Anna men ta ge var bara ta kostar mer och öl nog va. Och det är mer billigare relativt. Men det betyder inte att folk har öl nog mer. Nej. Det är bara något annat som stänger av pengar någon som bygger hus eller bilsöler eller jag vet inte vad det kan vara. Det är några andra i samhället bara se på tamman helt som ser att här löper pengar och att kunna ta in.
fra folk. Mhm. Så I så måte hever den minne menta fjölton onga verje og politikeren. Nej. Nej, att det här är du nog rätt i. Ja. Og helst fagfello. Nej. Här är Jeg vi vet ikke också. fagfello før hun gjør. Nej. Jeg vet ikke hva det arbeid gjør, altså. Nu skulle jag säga att du tack som jag böljer alltså är borde färdig på barrikaderna här är synd en fackföreningsman alltså Lucinro om inte annars så i genen alltså. Mhm. Här såg du fra sälja. Var kaffe. Ja. Tack. Nej, det får inte. Jag har Carl Lucinro. Thank you. Yeah. Nei, men det det som jeg nevnte vi at her, onkel du er øyelig så rundt i kanten, men du så ikke onkel du må handling til en ørenslæ enn det som jeg mest ombå i at man aksepterer løy som det er, man brøyder det hvis det er nøyut. Etla, det er akkurat som tvær mållegere. Men det var ikke bekvemme altså fyr helt, så faktisk som var fagfelagsfolk og sånne ikke. Da det var, hvis det var rumpult og varst, det var avsamt om også, det fanns så. Det konfronterar va? Ja. Det var som det var alltså. Jag ser inte att det är gott att klandras eller slåas eller något sånt, men först så ska man inte bara ta det här. Vad ska vi säga, tan lättaste vägen ut alltså. Det är ofta kötta blod så alltså. Det er øyla kjel at det er nei og ongt at færa og til dømes i hvert fall som ongt du har det er sånn kjel i ljot og folk er stressa i og sort og det er fåra som folk som skulle arbeide og det blir råka så det er lykkes som det jeg kan ikke slett ikke innfrias det nei for tom marsket eller så det men det tror man ikke men I då godt så ikke ongt er det nei tror jeg at till samfällig spelar vi. Ja. Men annars är det mest för att godtaga till ta på grundreglerna att godtaga så är ståan. Så jag kan välja ta jag har godtagit att så är ståan. Så kan jag välja. Inte för ta. Om jag accepterar det som det är eller godtar som det är eller låter det bara färra eller jag gör några bröting, ja. Och en bröting kan ju som oftast göra själv. Men jeg er en parser av en større kollektiv en angststand I samfunnet, en bråd av samfunnet. Og her skal det eisne helst fungere. Det er det. Og det er mer her at det som oftast nu er det verkfall I sjukrassystrene høyde I verkfall og det finnes ikke noe større løn, men finns ju bättre I med skvirskift I allt. Starsalter och så. Ja. Jag finns inte lön på en väg och kör. Jag vet ju jag har sett mig nå väl in I att här så att det aldrig ska se för något. Nej. Men det tog så och det är det öliga 11-15 år att ha verkvat då att här. Hälsöt ja. Så det kräver nästan folk som ägna I typer. Jag nämnde att tog att jag ser att jag har fackföreningsfolk I familjen. Det här sor Apelmoin var det var involverad I fackföreningsarbete och TV längst igen. Och ta varda inte bara som man säger det ta varda också tufft alltid. Och det kan ska vara nej för jag får etablera nökraten. Ja. Men så det är bra också nästa igen. Ja, det var ta det är fiskemannafället kom och så kom filtringa tvörare och fiskepenis fackföreningar resten efter tvörare det är till den och så. Så det är ta I mitt slopptöjne det kommer. Ja. Och så han det här är nej då. Men det med alltså har en biskop säger det. Jag hade var ska det vara sista vet eller biskopen säger också det står citerangstande från biskopen att han skilte inte att det är folk som är närmast arbeten för minst på sjur. Alltså det är som ger arbete. Och det är nog det som de har eisen följt ta och
om det tog in att ha i fagfällen var stående. Alla god till åker som ger allt arbete. Ja. Så du kan inte få bort sig ut det. Det är nog snägt det samma stadverk så att han som ger shot arbete är ofta att han som fär inte mest alltså och det är ofta så. Alltså det ska manage och allt det ska betala så. Ja, ansvar allt det. Men ja, det är kanske inte alltid att dessa proportioner är rimliga alltså. Ja, att typer, jag snackar om nämnde typer och i samband med fagfällagslägare. Det ska särskilt typer till det. Och det är det samma vi stjóron och politiker. Hvis du ikke kan være stjór eller politiker utan att stressa dig, så er det ikke typen til å være stjór eller politiker. Og du er ikke fortjent 5 millioner mer, nei, det er du ikke. Så til jeg finner det rette typen til det som gjerne kunne, eller godt kunne leva via å være stjór eller ødla av ansvar for sin nød. Ja, det er det. Det høres ganske i arbeidsråner, ja. Jo, det kan godt være, ja. Men Jakob, det var virkelig en fin samtale, og jeg takker for at du gav deg stunder. Jeg takker for at du kom godt ved mikrofonene. Vi er vanlig at kaffe smaker det vel. Det gjør det da. Hetta var så tar vi tatt og i mikrofonen av hessen sinne. Vånande finket ditt neggborsur. Takk for at ditt lufta av. Vi berättar om 14 der.